Og den profilen. Jeg har Eurasier, Muras. Her er datteren, så jeg har Eurasier i Petrofia. Men datteren har sagt at han er vitte, så vi kan vel få det da. Ja, det betyr sånn. Han har fått det litt av det. Eurasier har fellet jo også, men det er jo ikke mer fellet. Ja, fint. Har vi en kommentar? Även om man tror att det är helt okej, ja. Så hittar man det. Nu kände jag att han hade en. Jag kan hålla lite på det första. Nej, jag med. Var var vi? Ett, två. Nej, han blev inte rätt. Nej, men du. Ja, nej. Excellent.